och välkommen till podden Ledande frågor med Hillevi Wahl. Jag är journalist och författare och inspirationsföreläsare med ett speciellt intresse för ledarfrågor. Idag möter vi Miranda Kvist, innebandymålvakten som avskydde att springa. Av en slump hamnade hon på ett terränglopp och fastnade för äventyr på stigar, berg och andra spännande platser. Idag är Miranda traildrottningen i Sveriges löparkretsar och driver Team Nordic Trail med stor passion. När jag tänker på Miranda så är det ju att du liksom bara virvlar in på ställen med, du vet, endorfiner och glädje och kärlek. Och så får du alla hänga med in i den här virvelvinden som är Miranda. Och alla säger ja. Man vet inte riktigt vad det är man säger ja till. Men man tänker så här att det kommer i alla fall att bli kul. Vad tänker du om när jag säger så? Jag blir jätteglad. Och så blir jag stolt. Och så känner jag att någonstans, Hillevi, vet du vad? Du har ju typ satt fingret på liksom hela grejen. Jag har aldrig reflekterat så mycket kring det. Men nog är det den personen som jag vill vara. Den som du precis beskrev. Det är den jag vill vara. Mm. Den som virvlar in, entusiasmerar folk och gör människor taggade. Men också någonstans tror jag väl att det någonstans bottnar i min egen entusiasm. Ja. Att jag lyckas nå ut med den. Just, för nu är du vd för Team Nordic Trail. Och det var inte sådär självklart. Det var inte så att när du var 12 så tänkte du jag ska bli vd för ett trailföretag. Kan du berätta lite hur det gick till när du startade? Jag tror att det sista jag tänkte var att jag skulle bli vd för ett sådär löparföretag för löpning i skogen. Nej, utan det var ju för några år sedan så blev jag förälskad i fjällöpning framförallt. Och ville att fler människor skulle börja med fjällöpning. Och sen så, jag var ju kontorsrotta precis som alla andra. Och drömde om att bara få springa när jag var ledig. Och jag startade en löpargrupp som heter Team Nordic Trail. Och det var verkligen det var. Det var liksom en löpargrupp. Det var inte, jag hade inga långtgående planer om att jag en dag skulle, ja men du vet, som idag där man driver liksom resebyrå och har träningsgrupper i 30 olika orter och vi ska lansera i Finland nu. Och, alltså det fanns inte på världskartan. Men idag så har det har ju varit en jätteresa. Men det har ju varit några år också. Ja. Uh-huh. Ja, alltså det är passionen som har drivit dig hela vägen, eller? Ja, och passionen är väl, någonstans så tror jag att när jag startade det då hade jag inte de här stora visionerna. Mm. Sen så har jag ju i takt med att fler människor blev liksom, kom med i teamet och vi växte. Så förstod jag ju också att det finns ju verkligen, vi gör någonting som människor vill vara en del av. Då växte ju också teamet i samband med att vi startade upp fler löpargrupper. Och jag märkte ju också att jag har en kapacitet att få med fler människor. Och sen så självklart ska jag inte slå under, vad är det man säger, slå under stol med. Jag är så dålig på uttryck. Jag är så känd för det. Jag ska inte sticka under stol med. Ja, sticka under stol med. Just med. Att, det var ju häftigt när jag väl insåg också att det här är någonting jag kan göra till, liksom, till mitt liv. Att jag kan faktiskt driva den här passionen. Det var ett jättestort steg för mig att förstå att jag kunde göra det till vardags. Men då kunde jag också lägga 100% av min kraft i att bygga teamet. Och det har ju varit en fantastisk resa. Men den drivs ju, ja, det drivs av 100% passion, det är ju det vi gör. Men det är ju också att du verkar ju genuint tycka om alla som jobbar med dig. Alltså du har en enorm omtanke, kärlek och du är så intresserad av vem de är som människor liksom. Ja, men sen också är det ju så här, varför skulle jag inte, alltså alla människor som tar som är en del av våra aktiviteter, ibland så blir folk förvånade när de kommer andra resan och jag kan deras efternamn och jag kommer ihåg deras livshistoria, som att jag inte skulle komma ihåg det. Alltså förstår du, det blir ju också, jag är ju verkligen genuint intresserad av alla. Sen så kan jag säga att det är ju vad livet svårare i takt med att det är så himla, himla, himla många som är en del av TNT nu, men nej, alltså människor är det som har intresserat mig i särklass
mest utöver då löpningen. Och jag blev ju förälskad i fjällöpningen. Och, men det var ju inte fjällöpningen i sig. Det var ju fjällöpningen tillsammans med andra människor. Att visa andra det fantastiska i fjällöpningen. Att fler människors ögon skulle glittra. Och ha fler människor. Att, liksom, den sociala biten är liksom nummer två i TNT. Det är, det är liksom ytterligare en aspekt som är så viktig. Och sen har jag, tror jag, att både min stora styrka och svaghet har ju varit att jag bryr mig så mycket om människor. Ibland önskar jag att jag skulle liksom vara mer obrydd och låta saker och ting rinna av mig lättare. Men jag är väldigt... jag tar ju, än idag så är jag lite, jag kan ta vissa saker lite mer personligt. Och jag menar, vet, jag har också genom åren haft svårt, ibland så kanske man ur ett entreprenörsmässigt perspektiv och så, som chef och så, ska man säkert egentligen vara mer obrydd, men jag kan inte. Jag kanske har ett stort hjärta. Men, men du också, jag tänker, både när det gäller ledarna då, eller de som håller i löpningen, men även de som jobbar med på kontoret. Det känns att du ger dem ganska mycket frihet. Alltså det är inte så att det står och styr med hela handen där. Eller är det, nej, har jag fel? Nej, det var helt rätt. Alltså jag skulle inte klara mig en dag utan de personerna. Så att det är ju verkligen så. Jag jobbade ju själv med TNT fram till 2-3 år in. Mm. Och då höll jag ju på att liksom gå omkull på alla sätt och vis. För att det var för mycket. Jag omsatte ju nästan 4 miljoner och trodde att jag var... Alltså att jag inte kunde delegera. Och det var så många människor som ryckte i mig. Men låt oss hjälpa dig liksom. Och jag ville inte belasta andra människor på ett jättedåligt sätt. Idag när... Ja, men sen kom Alex och Robin in. Och sen har jag sett så mycket saker hända av sig självt. Och som de har skapat förstås. Och så har jag insett så här, wow, vad mycket som kan hända när man är många. Och vilken kapacitet andra människor har. Och det, på något vis, så, det är inte så att jag inte har förstått det. Det är bara att på något vis så vill jag inte belasta dem. Det är jättekonstigt. Det har varit fantastiskt att se resultatet. Och att verkligen inse att, jag menar, som i år, vi har 35-40 resor. Och jag är medverkare på 5. Resten går av stapeln och de levereras så jäkla bra. Även utan mig. Och jag vet hur bra de är, och jag tror att det är liksom det som har blivit nyckeln till framgång de senaste 2 åren, är att vi har lyckats inkludera så mycket bra människor som sprider rätt energi. För jag insåg att om jag blir för överbelastad så att jag inte ger den rätta energin, alltså den energin som jag vill ge människor, då kommer ju inte ledarna eller de som jobbar för mig heller känna den energin, och de kommer inte ge vidare rätt energi. Så ja, men det har väl varit en resa liksom att inse. Men nu när jag liksom kan vara balanserad och lyckas ge rätt energi till alla, då, ja, det bara följer i alla leden. Mm. Det är så häftigt att se. Ja, det är jättehäftigt. Du sa någon gång till mig att du ville vara en väldigt speciell sorts chef. Du hade den här bilden av kungatronen, kommer du ihåg? Ja, undrar när jag sa det. Jag såg en bild för ett tag sedan. Och då var det så här två olika typer av ledare. Mm. Så var det ju. Och den ena ledaren satt på en kungatron och typ pekade med hela handen. Och så var det hela trupperna, soldaterna, fightades liksom åt det hållet. Och den andra bilden, då var liksom kungen, eller ja, ledaren var liksom längst fram istället i fighten, och hade alla trupperna bakom sig. Och då kände jag så här rätt tydligt vilken typ av människa som jag vill, eller vilken typ av ledare jag vill vara. Jag vill verkligen visa vägen. Och jag har också förstått att, jag menar, jag kan aldrig förvänta mig att även om mina kära kollegor gör det, att de gör 110%, men jag vill göra 150% då. Men om vi tar de här resorna, för de är ju lite intressanta i sig då, ja. För där är ni ju, där tar ni ju stora grupper från olika företag upp på ganska höga berg liksom. Och det är också ett ledarskap i sig. Alltså, ser du någonting, alltså hur jobbar ni där med ledarskap? Vi har ju en liten, vi gör ju gärna en process av det hela. Mm. Det vill säga att vi har till exempel ett läkemedelsföretag nu som vi ska ta med upp till Kebnekaise. Och då startar vi med inspirationsföreläsning, vi har workshop, utbildning, träning, och sen gör vi själva bestigningen. Så vi vill verkligen vara med på alla pusselbitar. Mm. För det jag tror så här, generellt sett man jobbar med det som vi gör, är ju att man måste sänka tröskeln för att få människor att våga. Mm. Och nu vet jag inte om det är liksom ledarskap i sig, men
kliver man in på en scen och så vet man att 50% här är inte egentligen så speciellt taggad på den här uppgiften. Nej. Alltså det är deras chef som har kommit på det liksom. Och jag menar, jag är ju tacksam att, man får, att vi får de uppdragen, för att de här personerna, de hade aldrig hittat i TNT på egen hand. Nej. Men då är det ju också, du har ju inte bara tyska sänka tröskeln, de är ju liksom, de är på minus när du startar. Men då tror jag att det finns, man måste ha en så här självklar aura om att det här är liksom, det här är bra för dem. Och jag tror aldrig man får vika en tum kring det. Och sen så tror jag inte man ska ha för mycket respekt. Man ska ha respekt för människor, det är inte så jag menar. Men jag tror inte man ska ha för mycket respekt om människors egna idéer kring sån liksom... Det är såklart att om jag kommer som ung tjej och så finns det ett gäng ingenjörsgubbar som är liksom, jag ska inte säga gubbar, men som är en bra bit äldre än mig och har liksom, de, man, jag får inte ha för mycket respekt så att jag blir blyg. Nej. Utan jag ska självklart ha respekt för dem, men jag kan inte, om de säger att de inte vill, då får inte jag ta det riktigt, om jag ska coacha dem. Hur gör du då med dem? Nej, men jag är så självklar. Så att det är liksom inget, det är ju en självklarhet. Självklart ska han träna med mig. Och jag tror att det har varit min framgångssaga lite grann, att jag men då tar jag dem helt enkelt, om det är en funktionell styrkepass eller liknande och det är någon balansövning, då gör jag självklart balansövningen tillsammans med den personen som är svårast. Mm. Alltså det är ju den personen jag liksom siktar in mig på. Och om jag vet att någon är lite mer kanske inte positiv till någon resa eller något, då är det den personen jag alltid pinpointar och skrattar med och är liksom mitt bästa jag med. Och sen är de ganska övertygande. Men det här är alltså exempel från grupper som, där det är företagsresor. Då. Just det. Och hur är det sen då när de faktiskt klarar av det där som de aldrig trodde att de skulle klara av? Det är, för det första är det 100% att de klarar det. Ja. Och sen så är det, jag tror oftast att resultatet är då ännu mer liksom överväldigande, att de klarar sådana saker som de inte trott sig klara av. Liksom. Och jag menar, vi har ju haft människor som är nästan 70 år gamla som har tagit sig upp hos Kebnekaise. Och det är ju fantastiskt att se. Men även kvinnor som kanske aldrig trodde att de skulle kunna springa, som har klarat att springa Jämtlandstriangeln 3 dagar i rad och springa 47 kilometer totalt. Och liksom verkligen över, liksom vunnit sina demoner framförallt. Men jag tror att det är då vi står där. Redo att på något vis, inte boxera dem, men ta med dem ut på ett äventyr och se till att det är säkert och se till att de klarar av det och känner sig trygga. Men framförallt boosta liksom deras självförtroende så att de känner sig komfortabla och kan genomföra äventyret. Men har du alltid varit så självklar som du säger nu? Alltså har du, jag tänker på din familj, en ganska härlig, liksom färgsprakande familj. Du har 2 syskon, va? Eller har du fler? 2 syskon. 2 syskon och en jättehärlig mamma som jag har träffat en hel del och en pappa som jag inte har träffat så mycket men som också verkar vara ett färgstarkt. Och är det så att det har kommit självklart i er familj eller är det här en självklarhet från dig? Eller hur tänker du kring det där, att vara så självklar? Nej, men det tror jag är en process faktiskt. Jag har tänkt på lite grann, jag håller ju på att skriva en bok. Du vet ju allt vad det är om att skriva en bok. Och då har jag har ju kontinuerligt under alldeles för många år utsatt mig för så här, lite obekväma saker, obekväma uppgifter. Och allt från att som så här 20-åring skaffa mig jobb i Italien, det skulle vara kringresande säljare. Alltså att träffa människor i så olika sammanhang där jag inte egentligen är jättetrygg. Och sen började jag föreläsa när jag var 24 och stå på scener bland massa människor. Och jag ska föreläsa på onsdag, jag känner mig lite nervös inför det. Men det är nästan kontinuerligt alltid göra saker där jag känner mig lite nervös. Mm. Och det som för några år sedan, jag menar, om man åkte iväg med en grupp människor och man skulle bestiga ett berg, menar, det var ju en utmaning. Nu är det fortfarande något man blir exalterad över, men man blir inte nervös. Man bygger ju hela tiden, komfortzonen bara växer hela tiden för varje stund som man är nervös. Tänker jag. Och nej, men så självklart, alltså för 10 år sedan när jag var 19 bast, alltså nej, jag var definitivt inte lika trygg. Men att flytta till Italien och att söka sig till utbildningar där alla är 10 år äldre, så det har varit kontinuerligt en hel del saker. Så idag känner jag mig väldigt så här, säker och trygg och jag vet vad jag går för och jag har ett ganska bra självförtroende. Men det är såklart att även det kan ju liksom, vad är det med uttrycket, men även det kan ju ibland stundtals rämna liksom.
Men om du tänker på det nu när du går igenom det här med bok, böcker är ju bra på det viset, man verkligen får gå ner i detaljnivå. Ja. När du ser tillbaka då, när är du som bäst som chef? Jag tror att när vi har till exempel uppstart för våra löpargrupper, då är vi ett gäng nu. Jag kommer ihåg första gången jag åkte till en uppstart, då hade jag liksom packat med en beachflagga över ena axeln och så var jag så här helt nervös och så hade jag typ visselpipor till ledarna. Om jag åkte till Malmö eller någonting och så där, här får ni leda väster och visselpipor och ha kul. Jag hade ingen koll på vad jag gjorde alls. Men idag så har vi ledarutbildning och ledarintroduktion och vi har liksom 150 ledare och Robin styr upp det där utmärkt. Men idag när vi åker på en uppstart, då är vi ett sånt jäkla bra team. Och alla vet exakt vem som smäller upp tälten, vem som är det inför. Och sen när jag då får, det här är ju väldigt tacksamt för mina kära kollegor, men sen får jag ju förmånen att få ställa mig där och hälsa alla välkomna. Och jag som har gjort den där resan och sett vilken skillnad det är och kommer ihåg hur liten jag var första gången jag gjorde det. Och nu 5 år senare, hur häftigt det är att se det. Då är jag nog som bäst. För då tror jag att man verkligen kan se, eller jag föreställer mig i alla fall att man kan se hur det liksom strålar ur ögonen på mig lite grann. Och det är den känslan jag vill förmedla. Men då är jag också väldigt noggrann med att liksom verkligen lyfta fram alla andra som är med i det här. Och då tror jag, eller hoppas att jag är en bra förebild och chef. Eller vad det är. Men när är du som sämst då, som chef? Nu är jag stressad. Men jag jobbar ju verkligen, jag försöker verkligen jobba på det där. Jag har ju väldigt kapabla människor runt omkring mig, men jag är ju fortfarande dålig på att delegera stundtals, så då tar på mig för mycket och sen när man har för mycket på sig då kastar man över saker istället utan att vara tydlig. Men vi blir bättre hela tiden. Vi är en liten organisation och vi jobbar tillsammans. Man ska ju ha lite respekt för det. Vi har ju gång nästan. Bara i landet så har vi ju 30-40 aktiviteter som pågår varje vecka. Och sen när man lägger till alla resor som rullar kontinuerligt. Och sen är vi ju fortfarande bara 3 heltidare och nu har jag precis anställt 2 halvtidare. Så det är ju inte några, vi är inte extremt många i resurserna liksom. Nej. Men för det var ett steg för dig när du fick anställda. Det var med en sak att vara egen entreprenör eller rantreprenör. Men det här med att få anställda, tyckte du att du förändrades av det? Att det blev det mer långsiktigt tänkande då på något sätt eller hur? Vill du veta en hemlighet, Hillevi? Ja, hemskt gärna. Jag tror att det är först 2017 som jag förstår att jag har det. Jaha. Alltså jag har knappt förstått det innan. Nu har jag nästan så här kommit in i den här fasen att jag verkligen kan se mig själv som entreprenör. När jag har ett gäng anställda. Vi omsatte nästan 5,5 miljoner förra året. Och då kände jag så här, jaha, det är som ett riktigt, det är ett riktigt företag. Det är riktigt jobb. Ja, men verkligen. Jag kommer ihåg fortfarande så här hösten 2012 när jag gick en hälsoentreprenörskurs. Och det pratades om att kunna livnära sig på sin passion. Och då kändes det fortfarande så oändligt stort och svårt och omöjligt. Och det har nog tagit några år för mig att förstå att den resan är liksom, har gått. Eller liksom pågår, men också liksom verkligen har kommit över till en ny nivå där andra människor även kan livnära sig på min passion på något sätt. Jag tycker att det är fantastiskt. Sen är det verkligen inte enkelt alltid. Och man vill så mycket. Om man vill så, nu håller jag på att planera en teambuilding för alla TNT, alla vi som jobbar på TNT på Kebnekaise under midsommar. Och jag menar, sånt är ju svincoolt att kunna göra. Det är jättehäftigt. Och det låter jättelyxigt, men alla som jobbar för TNT är ju också, de lägger ju själ och hjärta. Och ibland så självklart så krävs ju det här jobbet kräver ju mer än vad ett normalt jobb gör många gånger. För att det är ett företag som drivs på passion och alla vet ju att i träning- och hälsobranschen, vi blir inte rika, det blir mycket passion, som mycket bränsle blir det i form av passion. Men jag försöker ge tillbaka så mycket jag bara kan. Mm. Någon sa att det är ganska svårt att vara ung tjej i hälso- och träningsbranschen, är det så? Jag vet inte riktigt, svårt att säga. Jag hade en idé om att de senaste i alla fall 2-3 åren när jag gjort så här företagsmöten så har jag haft med mig personer som jag har jobbat med som är lite äldre och män. Och så har jag trott att jag har behövt dem. Mm. För jag har trott att det behövts för att jag ska liksom
se, kännas affärsmässig och lite kreddig och så. Idag vet jag att det behövs inte. Jag kan bara kliva in och om jag inte får det uppdraget så är det inte för att det är jag som är ung tjej. Så idag har jag en helt annan liksom, jag känner en helt annan säkerhet och jag känner att jag klarar ta med 17 alla de där uppdragen själv. Eller jag kan få in dem själv. Men absolut så har ju det också varit någonting som jag lärt mig med tiden. Och jag har trott kanske att de har behövts. Och jag har ibland trott att jag behöver vissa människors åsikter och tankar och idéer. Och att jag har inte litat på mina egna åsikter och jag har inte litat på mina egna idéer. Så att jag har ibland liksom slopat dem. Men nu känner jag att jag kommer till den punkten att jag klarar det. Bara mer Miranda. Mer. Ja, men precis. Nej, men plus att jag har ju, jag menar, Robin och Alex, de får ju, herregud, ibland så orkar de ju inte med mig för jag har så mycket idéer. Så att vi brukar vara, man behöver liksom ventilera idéer tillsammans med andra kloka människor. Det är faktiskt jätteviktigt. Men nu har jag också hittat rätt personer att ventilera med som är rätt, liksom, har rätt energi och som där vi lyfter varandra och alla vill varandra väl. Det är så himla viktigt på i en arbetsgrupp. Men är du så där orädd som många tror? De säger, Miranda, hon är helt orädd. Är det så? Alltså det är ju beroende på i vilka sammanhang. Alltså ibland så kan man ju vara så helt knäckt för att man skickar iväg ett hjärta till sin sambo. Skickar inte han tillbaka ett hjärta. Man bara, hallå, tycker inte du om mig längre? Så tycker man att det här hela livet är över liksom. Och man hör det här. Kan vi radera det där? Nej, men alltså, så här, det är ju rätt intressant att det kan vara så. Sen kan jag ju stå på startlinjen för ett lopp som jag ska göra i sommar som är 100 miles, alltså 170 kilometer, och så är det 10 000 höjdmeter. Och så kommer det ta 2 dygn att springa och man kommer springa genom mörka berg med sin egen pallan på i sin egna värld. Och det där gör mig inte rädd liksom. Det gör mig inte rädd. Jag är lite så självklart lite nervös och fascinerad. Och jag hoppas ju verkligen att jag klarar av det. Men det gör mig inte rädd. Sånt gör mig inte rädd. Men jag kan ju vara jätterädd alltså, om det kommer en lös hund. Alltså, nej, jag är inte helt orädd. Alltså, det. Vem har sagt att jag är helt orädd? Apropå det. Ja. I början när du skulle upp i berget och du trodde att du skulle möta en björn. Jag var helt säker. Så hade du med dig pepparspray. Men hur tänkte du där? Hillevi, jag upplevde fjällen första gången 2012. Jag hade ingen aning. Och jag skulle på en egen fjälltur. Jag hade ju bara sprungit på fjällen tillsammans med några kompisar. Och så skulle vi, ja just det, så skulle vi ju gå och fota oss lite in. Ja just det, det här var samma kväll som jag, dagen innan skulle vi springa ett lopp i fjällen. Så kom jag dit torsdag kväll eller vad det var. Så gick vi ut för att vi skulle fota oss där. Och så var jag konstant så helt nervös. För jag tittade bakåt hela tiden. Tänk när björnen kommer en gång. Tänk om det kommer en björn. Jag var så nervös. Och sen så sprang jag på en egen fjälltur och så tänkte jag, om det kommer en björn så måste jag ta med, ja, så tog jag med mig pepperspray. Det där är en väldigt bra historia idag, att jag var så rädd. Ja, och jag är fortfarande helt fascinerad över att jag tänkte att en pepperspray skulle hjälpa. Ja, mot en björn. Ja. Som hur nära skulle du stå? Men jag kommer ihåg där, alltså jag är inte världens kaxigaste människa. Jag tror att jag såg ensam renar och fick för mig att de kunde attackera mig också. Så jag stod och gömde mig liksom bakom en sten. Alltså det, ja, men man, alltså, allting är ju en... Hur var det vi sa? Allt är en process. Man lär sig. Nej, men idag, faktum är att jag tror att det inte är helt dumt. Idag så får vi ju fortfarande mejl från människor som undrar om de ska liksom vara rädda för björn. Och när de åker på fjällöparläger. Vilket jag vet att de inte behöver vara och jag skriver det till dem självklart. Men man får ju ha lite respekt för att alla har ju inte vuxit upp på fjället. Nej. Du har storstadsmänniskans asfaltnötarens perspektiv. Så det är ju en fördel också, eller hur, när du ska prata med de här människorna från storstäderna som aldrig har varit utanför Tensta. Exakt, och jag märker jättetydlig skillnad när jag pratar med jämtar eller alltså alla möjliga kära vänner från Norrland. De har inte alls samma perspektiv. Och jag menar, när jag är rädd för lavinfara, de har en helt annan bild. Och jag tror att man måste... Jag är ju rädd för lavinrisken liksom när jag går upp i en pist. Alltså förstår du, det är ju helt onödigt egentligen att vara det. Men jag har ändå respekt för allt som har med vinterfjäll att göra. Mm. Och då skulle de bara skratta bort det. Men jag vet att det finns andra människor som har samma respekt. Så att man får ha förståelse för varandra helt enkelt.
En annan sak som jag funderar på när det gäller dig, för att du verkar ha det här som man nu pratar om som heter grit, alltså den här jäkla ranamma, det som finnarna kallar för sisu eller pannben, alltså att man, det är ju en sak när man har passioner, det är kul att köra på, men när det blir jobbigt och tråkigt och vardag, och hur tar man sig igenom det där då, för att man kanske har en målbild där utanför, eller hur? För det här tror jag att du har, men har du en målbild då på andra sidan? Eller hur kämpar du igenom de här tråkiga, jobbiga perioderna? För det gör du ju både på loppen och i affärsvärlden. Och, ja. Det är svårt, jag har egentligen sällan så här tråkiga perioder i mitt liv. Jag har snarare extremt hektiska perioder. Och som nu när jag kollar min kalender och kan känna ett viss nervositet över hur jag överhuvudtaget ska liksom ro allting i land till nästa höst. Då kan jag bli lite, och det är en kombination av dels de här fysiska strapatserna och hur jag ska träna inför dem. Det handlar om att, som i det här fallet när jag, att det här är en helt annan historia som du inte har hört än, men jag har ju skaffat mig en stor lokal som ska bli ett aktivitetscenter. Sen är det bok som ska ut, vi har massa resor, jag är nyanställda. Alltså det är så mycket saker, så att det är, för varje år så lägger jag ännu fler saker i vågskålen, och så varje höst så bara wow, jag klarade det i år igen, och så varje år så tänker jag, men lite lugnare nästa år så blir det inte så. Men jag tror att min styrka är att jag slutar fasiken aldrig jobba. Alltså, oavsett om jag är ultralöpare och ute och springer på berget, så vet jag att så länge jag tar ett steg till så kommer jag alltid i mål. Det går kanske aldrig snabbt. Och jag menar, om jag inte kan springa så kanske jag går. Men så länge jag går fram, så länge det är ett steg till, så går jag alltid i mål. Och det är så jag tänker med TNT. Sen har jag ju också vid något tillfälle här lärt mig till viss del också prioritering. Och det finns mycket människor som drar igen. Och nu är jag väl fortfarande säga ja lite för ofta, men jag har lärt mig att börja säga nej till och med. Och det är ju en bra styrka. Men jag kan säga att om det krävs att jag sitter till 02, men då får jag sitta till 02. Men sen har jag också lärt mig att jag behöver träna. Och så länge jag kan träna så är jag liksom oövervinnlig i övriga. Du menar fysisk träning? Exakt, för jag får alltid energi av att träna. Så tyvärr tror jag att många skalar bort träningen det första man gör när man blir stressad. Och så sitter man kanske på kontoret och blir tokig. Och då fortsätter jag träna. Så länge jag kan träna så kan jag fungera som människa. Och sen vet jag också att jag klarar väldigt mycket. Jag kan hantera otroligt mycket saker. Men även jag når ju en, liksom en nivå där det liksom kan bli för mycket. Och nu för tiden så försöker jag att liksom förutspå när det är, så att jag hinner vila och stärka upp mig innan. Liksom. Är det mamma då som säger till, eller är det någon annan? Nej, men nu för tiden är det väl min kära sambo som är duktig på att liksom stoppa upp mig när jag... han kan ju, det där är ju lite så här både och. Ibland kan jag vilja jobba hela kvällen, och sen så ringer han och säger att nu är middagen serverad, och så måste jag ju åka hem och äta. Det är liksom så här, ja, men så att nu när han har varit i Åre och jobbat i 2 månader, då blir det ju liksom, finns ingen hejd kring hur mycket jag kan jobba. Det är ju helt osunt, för att jag glömmer bort att äta, jag glömmer bort sådana saker. Så nu är det bra när han kommer hem så jag kan få en balans igen i mitt liv. Okej, jag fattar. Du, och nu blev du årets ledare här i tidningen Spring, läsarna som korade dig till det. Varför tror du det, årets ledare? Det är ganska stort och fint. Ja, men alltså, det är ju för att alla är så fina. Ja, men det, vad ska jag säga? Jag blir så glad. Jag vet inte. Nu kände jag plötsligt som att... Nu har jag inte varit så ödmjuk under hela den här podden, så nu vill jag bli det plötsligt. Nej, men det är jättehäftigt faktiskt. Jag vet inte. Varför tror du? Jag tror att det är den här energin. Jag tror det, precis det som du säger. Att du drar till. Jag hade ju, när jag hade mitt 50-årstal på min 50-årsmiddag, så sa jag att jag mer och mer söker mig till människor som dig. Fast det sa jag inte, jag nämnde inte ditt namn. Men människor som säger att det här fixar vi, det ordnar sig, det löser sig. Alltså de här problemlösarna. Och då sa jag också, och då tänkte jag på dig, att de människorna hittar man oftast på en fjälltopp. Av någon anledning. För de andra gnällspikarna, de stannar kvar i Jämmerdalen. Ja, de kommer aldrig upp. Och sen, jag har ju jobbat med människor nu som är i olika sammanhang med fel energi. Och som jag liksom suttit fast med rent bolagsmässigt. Och då har jag verkligen... jag har liksom hamnat i samma svarta hål. Och när jag har känt mig som... Ja, men du vet, när man bara känner sån dålig energi. Och så...
när man väl då får uppleva bra energi, vilken skillnad det gör. Och nu är jag inne i det här spåret att nu har jag liksom lämnat de här svarta hålen och den här dåliga energin och människor som tar min energi, förstör min energi. Så nu är jag så här, är så jäkla mån om att det är den positiva energin som måste spridas. Och jag tror att det är det som framförallt för TNT skull det senaste året har visat väldigt tydligt, att vi har liksom kommit in i den här positiva bubblan fullständigt. Så att jag är, ja, det är väl, jag tror att man måste ha råd att lämna svarta hål. man måste få göra det. Du är ju alltid positiv och glad, och jag har liksom tillåtit dålig energi att existera i mitt liv, och nu, det kommer aldrig komma tillbaka. Men det där är intressant faktiskt, för att jag upptäckte ett mönster hos mig själv. Det var jag som då är snart 52 och ändå har skrivit, du vet, 10 böcker och haft en massa föreläsningar och sånt. Jag märkte att jag blev så här liten 18-åring och klämde ihop mig gång på gång. Och jag kunde inte riktigt se, jag tänkte att det var mitt fel. Och så insåg jag att ja, men det är bara med ett företag. Mm. Och det har hänt just 3 gånger, och precis som du säger, dålig känsla. Och då tänker jag, men då kanske det inte är mig. Men då såg jag plötsligt mönstret efter 3 gånger. Men det är så intressant hur man oftast tar det på sig själv först. Att det är något fel på mig. Och sen plötsligt ser man mönstret, att det kanske handlar om... Ja, i mitt fall, jag trodde alltid att det var mig det var fel på. Alltid. Och till slut, som när det nästan blir en intervention och flera liksom, människor med, så här, på rätt sida någonstans säger så här, Miranda, så här är det, här måste du lämna. Liksom. Då förstår man till slut vad man måste göra. Eller liksom, Och det är ju aldrig... Alla som har lämnat så här, dåliga relationer, oavsett om det är affärsmässigt eller privat eller vad det kan vara, vet ju att det är inte så lätt. Nej. Men vilken fantastisk liksom, bra liksom, vad bra resultat det blir när man vågar ta såna kliv. Just det, våga, ha råd med det. Ja, ibland måste man våga lämna det som tar för mycket energi. Nästa avsnitt kommer om en vecka. Lyssna gärna då. Och om ni gillade samtalet så blir jag jätteglad om ni delar vidare. Vill ni kontakta mig eller ha synpunkter så finns jag alltid på hillevi@hillevi.nu. Tack för att ni lyssnade.